Försvar står inför en historisk upprustning. Mm, i april så fick Myndigheten för samhällsskydd och beredskap i uppdrag att utreda eventuella ytterligare åtgärder för att stärka det civila försvaret till 2023. Mm, och det här ska lämnas till regeringen senare idag, och om vi går med i NATO så krävs det faktiskt en civil beredskap. Vi säger god morgon och välkommen till Charlotte Petri Gornitska som är generaldirektör vid Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. God morgon. Ja, vad behövs då för att stärka det civila försvaret enligt den här rapporten som kommer? Och vad kan du berätta så här tidigt? Det som behövs är ju att egentligen alla delar av det svenska samhället behöver en robust bygga motståndskraft för krisen, men hela hotskalan, det vill säga i händelse av krig. Så det här åtgärdsförslaget som vi lämnar in idag, det baseras faktiskt på 700 förslag från över 70 myndigheter i Sverige. Och det är ganska basalt. Vi ser ju i Ukraina nu vad det är som händer. Värme, vatten, infrastruktur. Alla de delarna i samhället som måste kunna funka, även i kris och krig. Mm. De behöver vi bygga upp. Och det åtgärdsförslag som vi nu går in med kommer att handla om sådana saker. Mm. Hur vi kan säkra samhället helt så enkelt. Så basalt men väldigt brett som du säger. Det är alla delar av civilförsvaret som behöver stärkas. Vi har punktat upp lite grann huvuddragen i det. Och då ser det ut så här att förstärkning av kommuner och regioner. Ja, på vilka sätt? Längst ut i kommunerna så har vi räddningstjänsten. Och om ni tittar på bilder från Ukraina, vilka är det som är först på plats? Som behöver liksom möta upp när krisen är framme, det är räddningstjänsten. Och då behöver vi rusta räddningstjänsten. Det är allt ifrån mer personal, material, utbildning. Och det sker i kommunerna. Och därför så betyder det här att en kommun behöver stärkas upp. Regionerna som har hand om sjukvården, där behöver vi också stärka upp. Och även nationellt, vi har myndigheter som Livsmedelsverket, Trafikverket som kommer att behöva bygga lite extra. Men bygga lite extra handlar om fler människor? Det handlar bland annat om det, men det handlar framförallt om konkreta investeringar i infrastruktur, i sensorer för att tidigare kunna upptäcka IT-attacker, för att bygga skydd kring datahallar. Så det är ganska konkret det vi föreslår. Det är viktigt nu, för det vi har blivit ombedda att göra, det är ju att se hur vi kan snabbt stärka det civila försvaret konkret. Och det pågår utredningar parallellt, men det här handlar om konkreta förslag. Och om vi går med i NATO, vilket väldigt mycket tyder på nu, så kräver ju faktiskt NATO också robusta system för livsmedel, dricksvatten, energi i händelse av krig. Är Sverige redo för det som NATO kräver idag? Som du men jag tycker det är viktigt att börja i Sverige. Därför att det som vi nu lägger åtgärdsförslag för är egentligen planerat att göra sedan tidigare, men i en annan takt. Mm. Det här säkerhetspolitiska läget har gjort att takten ökar. Men Sverige och MSB tillsammans med Försvarsmakten hade redan planer, har planer. Och då ett NATO-medlemskap, ja, det kräver samarbete. Och när vi ser på agendan för det civila försvaret i NATO så är det en överensstämmelse med vad vi gör ändå. Mm. Och det är ju bra, därför att då är det inte en annan inriktning på det vi ska göra. Men det är klart att ett medlemskap skulle samtidigt innebära att ganska mycket mer jobb, åtminstone i början. Men samtidigt så betyder det också att vi jobbar ihop med andra och kan ge och ta. Så att oavsett NATO-medlemskap ska det här göras. Mm. Men det är ju stora åtgärder som låter som att de kommer att ta ganska lång tid innan de liksom kan implementeras. Ja, men det är också viktigt att konstatera. Vi har en försvars BNP, 2% av BNP är uppbyggnaden av det militära försvaret. Mm. Och där gör man planer fram till 2028. Det civila försvaret behövs för att matcha det militära. Men det är klart att det här går ju inte över en natt. Så även våra åtgärdsförslag nu, vi går in med ett förslag som är över 3 år, men det kommer ju att behövas en längre period än så. Mer personal och flera konkreta investeringar, det kommer ju kosta en del pengar också. Mm, det kommer kosta en del pengar. Har ni räknat på det? Absolut, vi har räknat och vi har prioriterat. Och det som gäller för nästa år kommer vara 5-6 miljarder. Och över 3 år så ungefär 25 miljarder, så att det kommer att kosta. Mm. Samtidigt så vet vi då att 2% av BNP för det militära försvaret, då talar vi om andra siffror. Är det något område som är extra akut, som är extra eftersatt som ni ser det idag? Vi pratar ju mycket om
kompetensen, kapaciteten på den kommunala nivån, räddningstjänsten. Mm. Att kommunerna har kraft att upprätthålla samhällsviktig verksamhet. Det är där vi går i skola. Det är där dagis är, och allt det här måste funka även i kris. Men sen går vi också in på till exempel det som har att göra med säkra kommunikationer och cyber. För kriget kan ju se ut på ett annat sätt än det vi just nu ser i Ukraina. Vi pratar om hybrida hot, sabotage, IT-attacker. Så ett exempel är till exempel att vi föreslår sensorer som snabbare kan upptäcka IT-attacker. Och sen är det mycket kring energi. Vi behöver reservkraft för att hålla samhället igång. Så det är några exempel. Mm. Ja, en hel del att göra. Tack så mycket för att du kom hit och berättade om hur det civila försvaret ska rustas upp. Vi ska fortsätta.